Mitt namn är Kricka och välkomna till mitt garage. Alltså det här är katastrof. Det är så stökigt här inne och det spelar ingen roll hur mycket jag försöker städa. Alltså jag plockar och går och fixar hela tiden. Jag vill ju egentligen ha så här clean. Jag vill ha öppna utrymmen och kunna ha plats att hålla på. Men grejen är att jag har så mycket projekt just nu att oavsett hur mycket jag städar och plockar, alltså det ser ut som katastrofen då. Så där då tänker jag att det är dags att ta tag i mitt största projekt, som då är Yamaha Aeroxen, som jag då bytte upp mig från pantburkar. Jag har fått väldigt, väldigt, väldigt mycket tips av er. Bland annat som att blinkersen till exempel. Jag tyckte att den är väldigt ful där den är. Jag fick höra att man kan flytta den och eventuellt sätta den på styret här. Jag ska kolla den möjligheten. Det kanske blir bättre. Den är ju, blir ju lite dammig när den står här inne. Shit vad dammig den är. Men i alla fall, vi har då fått paket. Så vi har lite nya grejer. Så i dagens video tänker jag att... vi ska ta och koppla färdigt all el. I tidigare avsnitt så förberedde jag allt. Så här har vi då tuta. Här har vi blinkers höger, blinkers vänster och blinkers plus. Sen ska jag även dra så att vi får hel- och halvljus. Och sen när vi dragit själva elen så ska vi då ta och kolla på pluggning. Den är alldeles för rapp som det är i dagsläget. Han gör typ 60-70 och väldigt rapp. Men jag har köpt en variatorring. Väldigt många tips om det för övrigt. Stort tack för alla tips. Jag tänker även att vi kan ta och plugga igen själva avgasröret. För jag snackade lite med Rexy och han förklarade att det är väldigt enkelt att plugga igen ett avgasrör egentligen. Det man gör är att man tar en bricka som man helt enkelt bara svetsar på. Och sen borrar man ett litet hål i den brickan. Tycker man att moppen går för långsamt, då borrar man upp hålet lite. Och så där fortsätter man tills mopeden helt enkelt går som du vill. Så det är ett riktigt bra tips jag tänker vi ska ta och testa. Vi kommer stoppa på variatorring, vi ska koppla lite el. Tiden alltså närmar sig. Jag ska då ta och ge bort den här till någon ungdom som jag finner värdig där ute. Någon ungdom som inte kanske har en snygg moppe. Någon ungdom som inte har kanske rika föräldrar som bor i villa och kör Tesla liksom. Men mitt minne är så otroligt dåligt så jag kommer inte ens ihåg vad jag beställde för en vecka sedan. Jag tänker vi tar och kollar till att börja med vad vi har för någonting i våran låda här. Så ska vi helt enkelt se vad vi ska ta tag i det här avsnittet. Okej, vi har lite små saker här. Jag tänker vi ska ta och gå igenom den snart. Vi har en stor låda. Alltså genuint, jag kommer inte ihåg vad jag har beställt alltså. Vad tusan är det här? Ja! Yes! Här har vi då reglaget. Som vi då har till halvljus, helljus, tuta och blinkers. Alltså det här är bra. Det här är bra. Och jag har även mätt styret så att den borde passa. Den var bra, den var liten med. Den kommer passa perfekt på vårt nödbar. Den var jättebra. Sen köpte jag även en wire-choke. För problemet vi har idag, det är att egentligen har ju den här Aeroxen en automatisk choke. Men eftersom att det inte finns någon el som är dragen, det finns inget batteri eller någonting på moppen, så funkar inte den automatiska choken. Så jag har då stoppat på just nu en tillfällig choke som är manuell. Men då måste man in under sadeln bakom luftburken och flippa upp en spak. Vilket är väldigt, väldigt jobbigt. Så här har jag då köpt en... wire-choke som jag då helt enkelt kan montera någon annanstans på mopeden. Som man då enkelt bara kan dra i den här, boop, så chokar den och sen kan man enkelt bara stänga av den. Det här är jättebra. Det var inte så mycket mer. Förutom de lösa delarna vi har här då. Här har vi då själva konverteringssatsen om man säger så. Från automatisk choke till wire-choke. Så de här två rackabajsarna kommer då höra ihop. Och sen har vi då här två stycken variatorringar. Och jag vet inte vilken diameter som blir bra. Så jag köpte två stycken olika som vi helt enkelt kan testa oss fram. Utan känner jag att jag stoppar på den lilla, den fortfarande går för fort. Då tar vi och stoppar på den som är lite bredare. Oh shit! Oh crap! Jag har kört fast lite. Alltså jag har ett problem och det är att jag är färgblind. Alltså jag kan se färger, absolut. Jag kan se färger, det är inte som så att allting är svartvitt i mina ögon. Men, till exempel färger som röd och brun, lila och blå, grå och rosa. Det ser likadant ut i mina ögon. Det brukar inte vara ett problem, men i det här fallet
så har vi lite av, ja, man skulle kunna säga en uppförsbacke. Lite av ett problem. Alltså, ser ni hur många färger det är till det här reglaget? Alltså, herregud! Och nu måste jag försöka hitta rätt färg av de här kablarna för att helt enkelt koppla dem på rätt saker. Alltså, shit! Men allting här i livet ska inte alltid vara enkelt. Ibland blir det lite av en uppförsbacke. Nu är då all el kopplad, nu ska vi ta och gå igenom den för att kolla att den är 110% laglig. Blinkers vänster, jajamän. Blinkers höger, jajamän. Halvljus, helljus, halvljus, helljus. Tuta, blinkers vänster bak, blinkers höger bak. Bromsljus. Åh, oh, det är verkligen så här. Två steg framåt, ett steg tillbaka. Allting är kopplat, allting är färdigt, men av någon anledning så funkar det inte bakljuset. Frågan är om den har gått, själva lampan, jag hoppas ju det. Eller jag hoppas inte det, för då måste jag ju köpa ny. Jag hoppas ju att det är någon kabel som har lossnat. Ska du kolla här då. Ser inte att det är något brott. Men ibland kan ju brottet vara så litet att det inte syns. Jag tänker vi tar multimetern här. Alltså jag är sämst när det kommer till att köra multimeter. Men jag kan det här läget i alla fall. När man håller ihop de här. Så ska den liksom pipa. Så vi tar den här på jord. Och så tar vi kollar ena. Där har vi kontakt. Vi har kontakt faktiskt i båda. Då är det bara jag som har kopplat någonting knas. Nu bara frågan vart klappet är någonstans. Don't be sad, moped. I take care of you. Don't worry. Bromsljus! Ah! Det är bara glapp! Kolla! Han funkar! Det är bara glapp någonstans. Det var bara lite glapp på polarna. Om man ska kolla här. Här bak på baklampan, alltså det var ett väldigt enkelt fel. De där kontakterna som ni ser där, de var liksom inte helt inpetade, så att det var liksom inte så mycket spänning. Så de låg bara lite löst mot lampan. Och sen så gjorde jag även som så att, alltså oftast om ni har fel och någon lampa inte funkar, det behöver inte alltid vara el. För i det här fallet så var båda polerna på lampan var riktigt, ja men corroded, alltså det var så här, de var liksom, det var en beläggning på dem. Och det blir ju så med tiden, så jag tog lite fint sandpapper, slipade på, slipade bort det värsta. Och nu, bara för trippelkolla, så funkar den. Och det är skönt, alltså nu är all el klart. Och jag vet inte vem det var som tipsade om att sätta blinkersen på styret. Men helt ärligt, alltså den var så sjukt mycket snyggare, det såg konstigt ut när den satt här. Mycket mer stilrent nu. Och sen en liten cykeldator. Cykelhastighetsmätare, typ såhär digital rackabajsare. Jag vet dock inte hur man ska montera den så att den snurrar mot däcket, men det får ju macka ihop något. Men ja, all el är färdigt. Vi har baklampa, vi har blinkers, den är 100% laglig. Minus hastighetsmätare då. Men annars är den 100% laglig förutom att den går i 60. Så jag tänker att nu är det dags att göra någonting åt det. Han går ju lite för fort, så jag tänker att för första gången i mitt liv ska jag faktiskt ta och montera på en variatorring. Jag har tidigare bara monterat loss dessa, fast jag har aldrig kört en trimmad moped i min ungdomsdag. Ah, skulle jag aldrig göra, skulle aldrig falla mig in. Men jag tänker att vi ska ta och montera på en variatorring. Sen andra sättet vi också har kvar att plugga på den, det är helt enkelt att plugga avgasröret. Men det kan räcka med en variatorring om vi har tur. Alltså,
pluggar jag med variatorring och den går i 40, då behöver jag inte plugga avgasröret liksom. Det är bara overkill. Och någonting som är bra som jag tänker att jag ska försöka ha kvar, det är att den är fortfarande väldigt rapp. Och trots att den bara ska gå i 30-40 så är det fortfarande bra om den är lite rapp. För det, alltså, det är ju alltid roligare. Så jag tänker att jag ska behålla själva den hårda kopplingsracefjädern. Och jag ska även behålla de lättare vikterna som sitter monterade. Men nu tar vi helt enkelt och kastar på variatorringen. Här har vi då själva variatorn. Och precis som jag anade så är det en racing variator på. Och det är då här inne själva vikterna sitter. Och själva remmen, drivremmen den här, den går mot den här. Och det var då ingen plugg på, som jag då också anade. Så här har vi då själva pluggen som vi helt enkelt tar och sätter på där. Och sen kör vi tillbaka remmen och det borde göra att han går mycket, mycket sörligare. Men han borde ändå ha ganska bra ax kvar, tror jag i alla fall, med tanke på att den har hårda kopplingsfjädrar och lättare vikter. Så vi tar helt enkelt och skruvar på allting och så får vi se hur han går. Alltså shit, han går som en dröm alltså. Vad nice, tomgången är perfekt. Han är dock ganska så högvarvig. Men det har nog att göra med att den har som sagt racingkoppling. Den har lättare vikter och man märker det. Man känner att den är väldigt väldigt stark. Men med tanke på att jag stoppar på den där variatorbrickan eller variatorringen, så när jag liksom gasar upp, ungefär vid 30 där, så känner man att han börjar strypa. Sen kan jag gasa på ytterligare och han bara liksom varvar väldigt mycket. Men jag har ju ingen hastighetsmätare i dagsläget, men jag skulle ändå uppskatta ungefär att den går i 40, max 45. Alltså han verkligen, han varvar hjärnet. Alltså shit vad nice. Jag trodde ärligt talat att vi skulle behöva hålla på och plugga igen avgasröret och det. Men jag tror vi klarar oss ärligt talat. Sen gjorde jag även så här att, alltså helt ärligt, sen jag spelade in de tidigare scenerna så har det gått kanske en månad. För att det började bli varmt ut, jag tänkte yes, nu kan jag ut och testa den, så jag fixar allting. Men sen har det ju typ snöstorm, minusgrader, så jag har liksom inte fått chansen att testa den förrän idag. Idag är det 10 plus ute, alltså man blir glad i själen. Det enda som var lite tråkigt är att jag var tvungen att montera själva manuella choken någonstans. Jag hittade verkligen inte någonstans bra där jag kunde montera den. För elektrisk chok går inte för att vi inte har något batteri och det. Så jag kopplade som sagt på, som jag sa tidigare, en wire chok. Och då valde jag att dra den här. Så när man då vill choka den så drar man upp den där. Hela vägen upp och drar den lite åt sidan. Se, nu kommer jag inte åt med fel hand. Man drar upp den och så där. Nu är den då chokad. Och så startar man den, den startar hur lätt som helst när man har chokat. Sen när du bara snurrar på den, tink, så är den inte chokad längre. Och alltså exakt allting fungerar också, det är det som är så nice. Så nu är det helt enkelt bara ett enda problem kvar, och det är hastighetsmätaren. Ja, alltså det har passerat typ 3-4 månader nu. Väldigt många undrar liksom, vad hände med Aeroxen? Vad hände med serien? Och den är färdig. Alltså den är 100% klar, elsystemet är färdigt, den är lackad, den är helt finito. Och det enda som egentligen återstår, det är att helt enkelt ge bort den till någon. Och det här, jag har kört ihop det riktigt ordentligt. Alltså jag vet inte, själva grundkonceptet var liksom lite fel från början skulle man kunna säga. Alltså, jag tänkte ju att jag vill ge den här till någon som verkligen kommer att uppskatta den. Till någon som liksom har föräldrar som kanske har dålig ekonomi, som kanske inte har råd att köpa en sån här moped till sin ungdom. Och jag gjorde en efterlysning på Facebook. Jag frågade runt, kan ni tipsa om någon som kanske har lite dålig ekonomi, någon som är i en utsatt situation, någon som kanske genomgått väldigt mycket och helt enkelt skulle uppskatta och få den här moppen helt gratis. Och jag fick faktiskt relativt många liksom ansökningar med folk som var intresserade. Men problemet är alltså,
ursäkta språket, men jag är inte korkad. Det var vissa människor som skickade in, ja, vi har det jättetufft i familjen, vi lalala, vi har inte råd att köpa och vi har sjukskrivna och så vidare och så vidare. Och så till exempel går jag in och kollar på den personens profil, jag tar reda på vart den bor, jag googlar upp och människorna i fråga bor i en stor villa. Alltså så här, visst, man kan ha dålig ekonomi om man bor i en stor villa, men bor man i ett fint område med en stor villa, alltså då har man ju egentligen råd att köpa. Förstår ni hur jag menar? Alltså jag vill liksom komma åt någon som verkligen, verkligen skulle uppskatta moppen. Och det blir så fel här. Och sen är det även människor som liksom har skrivit in att de har knappt mat liksom för dagen ens. Och problemet där är att skulle jag ge bort den moppen till någon sån människa som har en väldigt, väldigt dålig ställ, då förstår jag att det är 100%. Men det första de skulle göra är då sälja moppen för att helt enkelt få in pengar. Och då blir det också fel. Så jag har liksom kört fast. Jag har verkligen letat och letat och letat efter någon människa som jag anser värdig att få den, och helt enkelt inte hittat någon. Och nu känner jag att det har liksom, det har passerat typ 4 månader sedan jag var färdig, och jag kommer ingen vart. Någonting måste hända. Så jag har därav tagit beslutet att jag kommer att sälja den här moppen. Men fortfarande, själva idékonceptet var ju att ge bort moppen. Så därav kommer jag inte behålla pengarna själv, utan jag tänker att vi ska ta och göra någonting fint med pengarna. Och det är då här ni kommer in. För jag tänker att vi tillsammans tar och bestämmer vad vi då ska göra för pengarna. För i det här fallet kommer jag sälja moppen mellan 10 till 12 000. Och för de pengarna ska vi då göra något fint. Jag vet inte vad det kan vara. Vi kan gå ut, vi kan ge det till någon familj som är i behov av det. Vi kan göra en video där vi tar reda på vad gör 10 stycken främlingar med 1 000 kronor. Vi kan gå bort och skänka det till hemlösa. Precis vad som helst. De här pengarna ska ju då gå till någonting fint. Jag kommer inte att behålla de här pengarna själv, utan det kommer liksom att komma upp på kanalen där ni helt enkelt får allting dokumenterat. Men vad tycker du att vi ska ta och göra med de här 10 till 12 000 kronorna som vi då får av mopeden? Gå väldigt gärna ner i kommentarsfältet och kommentera. För alltså, den här videon som ni kollar på just nu har jag jobbat med ungefär ett halvår. Alltså den, det är bland de längsta videorna jag någonsin har liksom hållit på med. Och väldigt många tror jag att jag har gett upp, men så är ju inte fallet. Jag har ju bara helt enkelt kört fast. Och nu känner jag liksom att jag har kört fast så pass mycket att någonting måste ske. Och därav kommer jag då sälja moppen. Många av er har kanske sett den ute på annons, men nu vet ni i alla fall varför. Och som sagt, gå väldigt gärna ner, kommentera vad ska vi göra för pengarna vi får av mopeden. Jag kommer som sagt inte behålla dem själv. Stort tack för att ni kollar, kära vänner. Om ni tycker om sådana här slags projekt, gå väldigt gärna ner, tryck på prenumerationsknappen, för det skulle värma något enormt i mitt hjärta.